Hej på er! Återigen varmt välkomna till talkshowen På tal om PVC. Talkshowen där vi pratar om allt från kultur, fördomar, vilka vi är på PVC på insidan. Med syftet att du ska få lära känna PVC mycket, mycket bättre. Du får träffa fantastiska kollegor till mig, 3 av dem. De sitter här. Hej på er! Hej! Här har vi ju Sofia, vi har Erika och vi har Siver. Om ni skulle med ett ord berätta vad ni gör på dagarna. Sofia, vad sysslar du med? Rådgivning. Rådgivning. Erika? Tech. Siver? Revision. Revision, tech, rådgivning. Ja, spännande. Vi kommer komma tillbaka till det. Vi vet att det finns många fördomar om PVC, om hur livet är som revisor och jobba som konsult. Jag tänker vi ska ta och titta på en film tillsammans och sen ska vi se vad de på utsidan tänker om oss på insidan. Vad tänker du på när jag säger PVC? Plast. Plastic? Jag har ingen aning. Revisorfirma förresten. Tror jag, eller? Kan du beskriva en typisk revisor då? Ordning och reda. Korrekt. Ganska rik, kör en fin bil. Sitter vid kontoret hela tiden. Papper som attans. Någon räknemaskin eller så. Vi gör en konsult då? Men det är någon som sitter på ett förhoppningsvis expertområde som man hyr ut. Ja, men en konsult är ändå roligare än en revisor va? Ute på plats och så. Faktiskt jobb. Hur tror du en typisk dag är på PVC? Lång. Antingen att det är riktigt chill eller ett rent helvete. Kanske ta lite kaffe, typ till lunch. Att man ska läsa olika saker som är tråkiga. Ja, vad börjar vi med det här då? Erika, vad tänker du när du såg det här? Det känns som att när man pratar om sitt yrke med kompisar så är det oftast de här svaren man får. Och jag tror inte att man är så himla insatt i vad det är vi faktiskt gör. Och vi gör så himla mycket. Så det är liksom svårt att koka ner vad det är vi faktiskt gör. Och då är det plast ibland. Ja, precis. Plast. Ja. Men det är tydligen roligare att vara konsult än att vara revisor. Sofia, är en revisor en konsult? Ja, men det är väl klart. Ja. Jag skulle säga att vi alla är rådgivare på ett eller annat sätt, men vi jobbar inom olika delar. Ja. Så absolut. Men hörni, jag tänkte ändå, det är ändå intressant att veta, för jag vet inte det och våra tittare vet inte det heller. Det är ju lite hur ni hamnade på PVC. Siver, kan inte du börja och berätta lite? Jo, men det kan jag väl. Gymnasiet så läste inte jag alls ekonomi utan jag gick teknik. Och så jobbade man på i 7-Eleven, nattpass, så stötte man på en anställd på PVC, chitchattade lite, fick lite kontaktuppgifter, sökte hit. Och var sitter man idag? Var det verkligen så? Du träffade en PVC-are på ett nattpass på 7-Eleven? Det stämmer faktiskt, på Söder. Läckert alltså. Ja. Erika, din resa till PVC då? Jag var intresserad av redovisning redan när jag gick på gymnasiet. Så jag tog en extra kurs i redovisning. Då ploppade PVC upp. Och kom och berättade om vilka de var. Och stack verkligen ut med alla är så himla härliga. Och det är ju det som är en av de finaste sakerna vi har på PVC är ju våra kollegor och stämningen vi har. Det är ändå härligt att höra att det är liksom redovisning och människor som ändå liksom är den gemensamma vägen fram på något sätt. Du då Sofia, du är den här gänget som har varit längst. Kommer du ihåg? Nej, skoj. Ja, men jag har varit längst, men jag backar nu tillbaka. Mycket av mitt liv har ju präglats av... Du har med det här är? Vänta, jag får se. Säger den här lite mer? Någon gympa. Ja. Aha. Jag tränade väldigt mycket gymnastik när jag var barn från ung ålder. Och jag behöver ha det där fokuset och rikta. Vad är det som triggar mig nu? Det handlar mycket om detaljer. Det kan vara små detaljer som avgör. Det tog jag med mig och är ju i grunden en redovisningsspecialist. Så att ännu mer nere i detaljerna än revision, man säger, kopplat till redovisning. Ja, tack för att ni delar med. Jag älskar liknelsen, kopplingen idrott-näringsliv. Det gör det tydliga. Drogs med i din storytelling där, Sofia. Jag tänker så här nu, att jag skulle vilja att ni liksom kopplar på era PVC-hjärnor lite. Så vi ska köra en liten ordassociation. Jag kommer visa lite ord för er. Och så ska ni säga det första som ni kommer att tänka på. Alla med på det? Ja. Härligt. Excel, Sofia. Ja, extremt användbart i jobbet. Erika? Ja, absolut. Det är det. Men du som sa tech, håller du på med Excel då?
Ska jag vara ärlig? Nej. Bra, vi går vidare. Siver, rädda henne, Excel. Man kan alltid bli bättre. Man kan alltid bli bättre. All right. Klädkod. Det du känner dig bekväm i. Ja, jag skulle nog säga förlegat. Jag säger nog som Sofia, det du är bekväm med. Den här tror jag blir lite svår. Är ni med? PVC, Erika. Gud, jag kände nästan, jag ville bara göra en liten så här hjärtemoji. Typ. Jaha, jag trodde att du ville göra en kullerbytta eller något. Men då har vi har hjärtemoji. Sofia? Utvecklingsmöjligheter och kul. Lite fuskigt, Sofia fick tänka lite längre. Rätt på allihopa säger jag. AI, Sofia? Ja, men här och nu, inte bara framtid. Här och nu, inte bara framtid. Erika? Framkant. Siver? Förenkla arbetet. Snyggt. Hörni, super. Stort tack. Du får mig osökt in på nästa segment här nu. Låt mig presentera våran fördomstombola. Hörde jag applåd? Ja. Kolla här. Här i så har vi samlat lite fördomar om livet på PVC. Så jag tänkte att vi gemensamt ska bemöta de här och se om detta stämmer eller inte. Så att vi tar väl och snurrar, tänker jag. Ser ni här? Wow. Siver, kan inte du hjälpa mig att öppna lite? Självklart. Precis. Tack. All right. Den enda gången man har roligt på PVC är när det är dags för bonusutdelningen. Nej, det skulle jag verkligen inte säga. Och det var som jag nämnde innan. Vi har extremt roligt på jobbet. Ja. Det är ju vår härliga företagskultur och kollegorna som gör det. Ja, jag ser ni andra nicka instämmande också. All right. Till alla tre då. Det finns stora möjligheter för utveckling om du med utveckling menar att göra samma sak fram till pensionen. Nej, det är fel. Ja, den är fel. Det finns verkligen många möjligheter, men det handlar ju faktiskt om vad du själv vill göra och ta det initiativet att göra det. Då är utvecklingsmöjligheterna oändliga. Kommer du stanna till pensionen, Erika? Jag hoppas det. Men det är det som är det fina också med PVC, är att man hamnar kanske inte alltid riktigt där man tror att man hamnar. Jag började ju på revision men fick ett stort intresse för tech och började engagera mig i interna projekt kring tech och hur vi driver revisionen framåt. Och nu jobbar jag ju heltid med det idag. Siver, vad blir nästa steg för dig? Så som det ser ut just nu så är jag kvar på revision. Ja. Men det som de båda säger, att det handlar bara om att ta initiativet och fråga vilka delar man vill utvecklas inom, om det är tech, om det är rådgivning. Våga testa dina gränser. Super. Hörrni, jättestort tack. Stort tack till dig, Siver. Tack Erika. Tack till dig, Sofia. Stort tack till dig som har tittat. Jag hoppas vi syns i nästa avsnitt av På tal om PVC.